Den här hösten. Knulla, tuttar och iPad 3. Är du också trött på att kasta tomater på dåliga ståuppkomiker? Ja. Köp då Flexfix Stand-Up Disc Ketchup med sin unika pre-squeeze-teknik, laserslipad kikarsikte och den titandoppade ljuddämpare blir det enkelt av med eländet. Några trogna anhängare fortfarande. Ja, vad härligt. Några som fortfarande är vakna. Ja, kom fram nu ni som vill vara här. För nu går det hela grejer lite. Wow. Och där är du också, vad roligt. Ja. Jesus, ja, idag har vi varit med om grejer. Ja, att ni fortfarande är vakna och att vi fortfarande är vakna. Ja, vi ska inte stå här och bara sova av hela den här tröttheten. Men det gör vi inte, utan vi har en liten laddarkova som vi fortfarande ska bjuda lite grann på längre. Ja. Ni har varit väldigt duktiga idag. Jag har gått runt och pratat med många av er. Och ni är fortfarande, fast ni säkert har varit uppe 3 dagar i sträck, så har ni varit väldigt, väldigt duktiga, tycker jag. Så en stor applåd till er själva. Jo, det är så här, vi har fått lite requests fortfarande. Och en liten request var väl att vi ska visa lite av oss själva igen när vi är i vårt absolut mest tramsiga esse. Och vi har grävt fram någonting som är lite av just det. Ja, det är ju några som har kommenterat och hört av sig till oss och önskat lite grejer. Och vi kommer få titta på 2 saker som vi ska visa nu. Och det är Putte och Totte och Naturrutan. Och det kommer här. Mycket nöje! Gamla lumpen som spallar rusar. Nej, det måste vara en låt som detta året. Jaha! I kväll befinner vi oss utan Svensby skogen utan Jämtland. En skog som varit fridlyst i 72%. Och i kväll ska vi se på en hel del djurarter som ni aldrig tidigare sett förut. Nu ska ni få se på något mycket märkligt och spännande. Det är nämligen katraff. Katraff är ett latinskt ord för kattgiraff.
Och kattgiraffen, det är ett mycket märkligt djur, för det är en katt men ser ut som en giraff. Och här bor den, i det här kattgiraffhålet, som de senaste 10 decennierna har ändrat i storlek. Men nu har forskare kommit fram till att det här är alltså storleken för kattgiraff. Nu befinner jag mig väldigt högt uppe. Så här högt uppe har jag aldrig befinnt mig innan. Och anledningen till varför jag är så högt uppe är på grund av vinkeldibban som är precis på den här grenen här. Vinkeldibborna är bara 4 år gamla. De föds 4 år gamla och dör också 4 år gamla. Därför känns det konstigt eftersom jag träffar på just den här vinkeldibban som är 6 år gammal. Men det går ju inte. Då är det dags för tittarfrågor. Och vi har fått in mängder av frågor sedan förra veckan, så det här kan bli spännande. Och en annan grej från Jo skriver: baby-orangutangerna, när börjar de brista ut i sång? Ja, det kan jag faktiskt inte svara på. Men jag vet ungefär hur det låter när de brister. Nu sjunger nog lite falskt där i mitten, va? Men det kan du ta bort i EQ och sånt. Du vet, jag har sett på film att man gör. Jag vet, de fuskar som fan med tiden, ska du veta. Men jag har en bra röst egentligen. Är vi klara nu då? Kan vi säga att vi är klara nu då? Jag skulle behöva lägga en bredare sak. Vi behöver inte följa efter. Vi ska bara bajsa länge. Kanske. Vi har gjort 1000 gånger. Vad säger man? Man måste vara lite aktsam när man är ute i naturen, eller? Wow! Ja, vad fina ni är! Ja, för ni ser ju lika ni som har kläder på. Ja. Och mer ett finger i luften. Ni ser också lite likadan ut. Det slår mig lika hårt fortfarande att vi är det absolut sista som händer på den här scenen för hela Dreamhack Summer 2013. Och sen så är det slut. Jag menar alltså så att för er som vill vara med på det absolut sista som händer på den här Open Stage, som inte alls heter, det heter Main Stage. Ni ska ju komma fram hit nu för att ta del av det här och kunna säga till er själva sen när ni kom härifrån: jag var med på det absolut sista som hände på Le Grand Stage. Så fin som den är. Jag kunde nästan ramla ner nu bara. Det hade varit jävligt. Vi har varit med om en hel del idag, va? Vi har varit ute på det som faktiskt heter Open Stage. De har lirat Starcraft 2, finalen mellan Jay Dong och Stardust. Vacker vinnare Stardust faktiskt, grattis till honom. Vi har varit där borta och kollat på en skrivare som skriver ut tredimensionella saker. Jag kan fortfarande inte glömma den här snubben som skulle kyla sin processor med flytande kväve bara för att få det till att gå snabbt. Ja, ja, det var helt sjukt. Men jag faktiskt, det stod på hans skärm att det gick jättefort, så att man får lita på honom. Men liksom, vi har ju varit runt och gått bland er och filmat er och sett till att få ihop en riktigt ordentlig recap nu. Det här är alltså sista recapen på hela den här Dreamhack-festivalen. Del 3 alltså. Och vad ska man säga om den? Man kan ju säga med den att den är tredje gången gilt. Ja. Så nu ska vi alltså visa den tredje recapen, som är alltså den som gäller. Fast ni får heller inte glömma av de 2 tidigare. Nej, just det. Nu blir det krångligt där, så jag tycker att vi rullar den här innan vi säger för mycket. Ja. Här kommer den tredje recapen. Varsågoda! Yeah.
ingen aning. Jag tror kanske någon sån penismössa. Ingen aning. Det är en ballong. Det ser ut som en torpedo. Är det så? Jag har fan inte tittat riktigt noga på den. Fungerar den? Ja. Vad spelar ni? Heroes of Humor. Samma. Ni är liksom lite lika långa ni två. Har ni inte några snygga brudar? Ja, det är bra. Är det? Ja. Några speciella som ni har riktat in på? Nej, inte direkt. Man får hålla ögonen öppen. Ja, nej. Får ni någon? Håll med honom. Det är enkla svar. Tjenare! Hur är läget? Det är bra. Vem är du? Clownen. Clownen kungen. Kommer du ställa upp i talangjakten? Nej, tyvärr. Har du några dolda talanger? Ja, det var en beatbox. En beatbox, ja. Ja, men kör lite då. Vilket eldigt hår då. Tack. Vad gör du för att hålla det så vid liv? Ja, först och främst så ska det vara ägg. Som Pippi Långstrump lär ut. Enligt konstens alla regler. Och sen så underlättar det även att gnida in med elektricitet från datorn då. Så jag har ju ett litet elverk där vi... Förutom nätaget då, som bara genererar strull som jag kan ta i så att det står ut så att säga. Vad heter du? Jag heter Jens. Du kommer ifrån? Sverige. Här har alltså Jens från Sverige som har en hårresande fysik, kan man säga det då? Ja. Och du har köpt en glass? Ja, precis. Vad är det för smak? Det är lakrits. Fössel. Har ni mjukglass med lakritsglass? Ja. Vänta, brudar. Vad har ni på med? Vad är det ni sjunger för någonting? Låten. Vad ska ni göra ikväll? Vad ska ni göra? Tjena, hur är läget? Ja, bra. Du går runt och intervjuar du också? Ja. Om du intervjuar mig så intervjuar jag dig. Går det bra eller? Ja. Nu får du ställa en fråga till mig. Ja, vad gör du då för något då? Jag har inte gjort dig. Rock the beat. Tjena, hur är läget? Det var jävla fint. Vem är du? Därför. Vad tycker du om Dreamhack? Det är kul faktiskt. Jättekul. Faktiskt? Vadå faktiskt? Nej, men jag tänkte såhär... Jag tänkte att det kanske skulle vara så kul, men jättekul. Utanför Dreamhack finner vi den här fantastiska naturmiljön. Men spelarna har inte lyckats att hitta hit. Varför vet vi inte, men vi tror att det har med dataspel att göra. Över till dig, Robert. Tack, Stefan. Jag står här utanför huvudentrén till Elmia och Dreamhack. Det är alltså här som alla spelare tar sig in och tar sig ut. Över till dig, Niklas. Tack. Elen som förser alla datorer inne på Dreamhack kommer faktiskt från det här vattenkraftverket. Tror det eller ej? Över till dig, Dennis. Tack, Björn. Det här är ett fält. Folk, man ska ge folk vad de vill ha, det var dessutom kul. Vad brukar du ge folk vad de vill ha när de vill ha någonting? Jag blev känd lite grann som DHs inofficiella maskot. Så jag har ingen ny kostym på mig varje år och försöker vara med på minst en tävling varje år förutom att gå omkring och hitta på andra saker. Jag dansade Gunman Style. Jag tror det är Gunman Style. Gunman Style? Ja, heter det inte Gunman Style? Gunman Style heter det. Jag har lite problem med namnet. Ja, okej. En lakrits liksom på din topp 5 över strösselsmaker. Ja, det skulle man kunna säga. Vad har du för andra på din strössellista?
Jag skulle nog ta choklad på plats nummer två. Mm. Choklad på två? Ja. Vad har du på trean? Ja, vad ska man ta? Jag vet faktiskt inte. Jag vet faktiskt inte. På trean alltså. Nom. Vad spelar ni för något? Jag spelar Vovolov. Det låter lite som Mr. Lovolovol. Vovolov. Vad spelar du för något? Du ser lite hängig ut. Har ni sett många snygga killar här? Ja, det har vi. Någon speciell? Nej, inte direkt. Ja, du? Ja, vad kul. Ja. Jag har hittat mitt entourage här, mina groupies. Så vi får avsluta här och så ses vi någon annan gång. Riktigt bra jobbat allihopa. Ni bjuder på er själva så bra. Jag är riktigt stolt över er. Alltså. Det grymma är ni. Och jag ser här, vi har D.H. Björn där. Upp på scen är det för fan. En stor applåd för D.H. Björn! Ja, det är bra. Lägg på ett kort. Ja. Ja, fortfarande det absolut sista som händer på main stage. Vi måste få upp D.H. Björn. Där kommer han. Genom en applåd till D.H. Björn! Hur bättre kan man avsluta? Hur är läget? Det är fint. Hur känns det att vara här igen? Det känns jävligt härligt. Du har haft dagspass idag bara. Du har bara varit här idag, hur? Ja, det stämmer. Varför då? Lite problem med ekonomi, men det löste sig. Hur löste det sig? Jag kunde bara ta dagspass och jag var upptagen de andra dagarna tyvärr. Vad skulle du göra de andra dagarna? Eller vad gjorde du de andra dagarna? Hemma och fixade med lite saker och firade ett par studenter, personer som tog studenten. Vad var det för saker du fixade hemma? Jag har flyttat lite då. Jag flyttade till Huskvarna och var tvungen att ta med mig lite saker. Vad var det för saker du tog med dig? Kläder mestadels. Vadå för kläder? Ja, denna och... Den här? Så du flyttar på den? Vad är det för någonting? Det är en uniform från sci-fi-serien Gundam Seed. Gundam Seed? Yes. Okej. Du skulle inte vilja dansa lite för oss? Men visst. Vill du det? Vill du se någon dansa? Ja. Du är ju ganska bra på det här med Gangnam Style, har jag hört. Ja, men i alla fall medelbra. Medelbra? Ja, men vill du dansa lite Gangnam Style för oss? Ja, men då kommer lite musik här och så får vi en stor applåd. Ja, det är bra. Men det var ganska många som ville att vi skulle köra den igen. Så vi kommer göra det. Och då tänkte jag att du kan vara kvar på scenen och dansa med oss. Gärna. Den heter Dunka Dunka låt. Och den går ungefär så här. Får då med att dansa lite mer. Så kom igen allihopa. Kom fram till scenen och var med på fyran. Absolut sista som hände på main stage. Det här är det sista som hände på DreamHack. Så upp och dunka med mig. Som jag bär mig åt. Jag har request att denna trumma låt. Förlåt, men jag är så. Men jag är så förälskad.
frid. Så vi ihop och spela med förvandra titta på det. Då öppna armen och sin dubbel, jag är redo med dig. Dreamhack, kom igen! Och det var på din studie genom år. Till världens värsta dundra, dundra låt. Och gruvet högsta nivå. Det är jag som är att munnen så. Det händer bäst när jag är full och på. Lycka till med. Det var allt för oss. Ha en fortsatt trevlig natt och så ses vi kanske någon annan.